Martin! Nej! Martin här! Hej, Martin här! Martin här! Hej, välkomna in tillbaka till soffan! Nu händer det något! Nu händer det något! Nu händer det någonting! Vad vill han? Alltså på riktigt, vad vill han? Vad är det här? Ja, vad ska du komma med nu då? Jag ska alldeles strax ge er en möjlighet att ta ett riktigt snabbt men sjukt viktigt beslut. Mm. Är ni taggade på det? Ja, ja. Lätt. Och det jag vill att ni ska besluta här och nu, det är vilket bonuspar som ni kan tänka er att ikväll skicka upp till matchboxen. Så jävla viktigt!